Linus. Det här taket, det är faktiskt främst för just de här februarinätterna. När det är fullmåne, typ 18 minus, vindstilla, våldsamt kallras. Då tar ju så att säga det här taket smällen och så är skotrarna frostfria. Den där frosten som blir av kallraset, det är det värsta. Det far in i alla vajrar och sitter runt variatorerna och allting. Det är oerhört värt att ha dem under tak. Snön han söker sig hit ändå, men kallraset är stippan, det är optimalt. -120 grader. Det tror jag inte. Man blir alltid bastusugen när man drar igång den här kaminen. Lika varmt här inne, men vi tar väl det här på en gång. Så är det gjort imorgon. Exempel på det jag sa om det här med kallraset. Inte en frost, ingenting. Det skulle kunna vara 10 plus eller 24 minus, spelar ingen roll. Det här är 10:40.
motorolja. Det är det här eran motor har jobbat med om ni kör på sånt här på vintern. Kolla. Jag har alla åkerboar 6000 jag har haft, de har läkt nere på drivaxeln. Det är som ingen riktig packbox där. För att kolla nivån ska man ju ta ut den här. Men jag vill inte göra det på grund av att ja, men här som man ska på varenda gång så det känns onödigt. Så jag brukar, och det är ingen exakt vetenskap heller med hur mycket det ska vara. Här ska vi som smörja kedjan och så vidare. Så jag brukar ge en dutt mellan varven. Typ 2 gånger per vinter kanske. Och så kollar jag då. Första, sen typ varannan gång, alltså förra gången. Nu skulle jag säga att det kommer att ryka ur den högra, det högra stiftet. Sen är röken där, ingenting här. Stiften ser bara bra ut nu. Det är då inte vitt längre, de är ganska lik. Jag flyttar om de här kablarna och då finner jag att när jag mäter temperaturen så går han kallare på en av de här två. Nu ska vi se om jag inte ryker från den här. Jo, precis. Så kommer inte att ryka härifrån. Exakt om under. Så där, vart ingen start idag. Skönt. Det var ligan som inte kul. Idag är det kallt, även för en västerbottning i Västernorrland. Jag var tvungen att finspacka då huven och då gjorde jag en liten rövare som inte är den första som gör det och sätta regnumret där på sidan. Det satt ju mitt på rutan förut, men det vart bra. Och så har vi bytt någon säkring uppe i mätarhuset så fick vi ju varvräknare. Och så har vi bytt några lampor där så vi fick lampor på allihop. Och så har vi ju fixat det där som ni såg kanske någon som har sett filmen där tidigare. Lite motvarande Balatarems historien där. Och så har vi fixat... Vad mer har vi fixat? Jag har gjort en service, bytt olja på han, smörjt upp han. Kantstift. Han går riktigt fint. Riktigt fint. Kul, kul.
får inte kunna gå på skoterspåren. Att vi har kommit till den delen av vintern. Riktigt härligt. Det där var fint. Vilken utsikt jag har. Vad håller du på att göra med åkerbon nu då? Kul att du frågar. Jo men alltså. Vi fick ju till det här med att han gick snål. Men jag har inte riktigt tyckt att han har gått bra. Ändå, det är som att det saknas någonting. Att, antingen att variatorn kanske kärva så att han, då kan man uppleva att det känns som att det går tungt. Men det var som att jag kände när jag hade handen där nere i luftutblåsen att det var svalare luft på en sida. Kände jag förra helgen. Så då, då tog jag upp den här tempmätaren och fick jag bekräftat att ena grenröret var svalare, typ 50 grader. Och då, då flyttar jag om de här kablarna, tändkablarna. Och så kollar jag igen. Och då vart det andra grenröret varmare. Och då lyfte jag av han när han gick. Och då stannade han av när jag lyfte av ena. Och så, men han gick när jag lyfte av det andra. Så ena hade bättre gnista. Och gnistan var svagare. Eller om det förmodligen är bara så att det är en dålig tändkabel. Och då sitter en likadan spole på plussen. Eller en liknande, det skulle säkert funka. Men jag ställde mig inte. Alltså, det var så pass tydligt att det var något knas med det. Han går ju som han ska. Som sagt, stiften ser bra ut. Kompressionen är perfekt. Verkligen. Så att, och jag hade elbrand på den här skotern. Kom du ihåg det för 2 år sedan när jag... När han började brinna nere på sjön, då fick jag ju skotta snö över el. Då bytte jag ju CD-boxen och likriktaren, eller voltregulatorn menar jag. Och så några andra småplock, lite kablar och så. Så om det har varit sen dess, jag vet inte. Men det märks ju inte om man kör den. Men det var som att jag fanns inte. Den där sista, och det blir klart om du har tappat 3 hästar på 30, då är det 10%. Och det är som att jag kändes. För... Ja, jag vet inte. Det var det om det. Det blir kallt att stå still. Men tack för att du frågade. Jag uppskattar. Intressant. Ja. Turbonitro. Det är ändå häftigt. Det är coolt med turbon då. Jag är nog småsugen på en sån här Yamaha Arctic Yamacat Turbo. Du litar på gammalt smidigt du. Snyggt. Nu då. Vadå? Ska jag lägga en skit nu? Vad är skägg då? Vad är skägg då? Det är problem. Thank you.
tror inte att det går att filma det här, men det är ett svinhäftigt fenomen runt månen. Det är som en halo. Jag känner mig utvald på något vis. Jag tänkte jag skulle suga på vakuumslangen. För att det är en sak som jag inte har begripet, som jag har gått och funderat på. En ledlampa som gör att det blir flimret. Och det är att av vilken anledning ska han vara så pass mycket fetare här? Kommer ni ihåg tidigare, den som har sett den här serien? Då var han ju jättefet här och jättemager här. Och då har jag tänkt att den här sidan, han har fått all soppa. Och så den här har jag inte fått någon. Nu har jag fått en viss förklaring i att han var fetare där på grund av att han inte förbrände allting, för att det är fel på ena förmodligen tändkabeln, alternativt någonting där inne i kopplingen. Men tänk om han läk, om bränslepumpen som aldrig är bytt, som sitter här nere, om den läker i membranet, då finns det ju en risk att han trycker en bensin, alltså att han läker en bensin på den sidan i vevhuset där han gick fet förut. Det går ju att, alltså, att kolla en sån här genom att se om han håller igen. Alltså om jag suger på den där, tyvärr då, då skulle det bli som ett vakuum igen. Jag ska inte gå och suga is i bensin. Så vi måste kolla upp det här. Nej, det var inte så. Då kan jag släppa den teorin. Ja, det var inte helt osannolikt. Det kändes som att det faktiskt skulle kunna vara ett alternativt scenario. Men jag tror jag faktiskt ska fixa en bränslepumpen då. Och ha den. Jag brukar ha en reserv här uppe. Ja, men bra, då kan vi gå in och se på så mycket bättre guldkorn. Igen. Skönt med nya. Nya vajrar. Nej, det är verkligen inte bara vi som använder de här spåren. Här har vi Jasse som nattträja och räven som försöker reda ut det. Hoppas det gick bra. Går bra? Jo. Här har vi tonåringen. Drick kaffe. Är det gott? Ja, lite. Härligt, jag tar den där koppen nu. Nu har vi kört ett ganska långt varv. Inte ett enda målspår i nysnön. Här uppe var det ju kanske en femma. Femma puder. Men nej. Det enda vi har, det är där nere där vi har fällan. Och det såg vi, det var ju typ en månad gammalt. Men ja, bättre än inget. Men bäst av allt, inget alls. Ja, det var det för den här filmen helt enkelt. Nu har vi ju, det var ju som igår, det är som aktivitetsdagen, lördagen. Och då var det ju 20 minus i dagen och ännu kallare. Så att det blev inte så mycket av det här helgen. Men ändå, vi har ju konstaterat en del grejer. Vi får tacka så mycket för att ni har sett filmen. Vi hoppas att ni prenumererar. Om ni inte gör det, så är ni välkomna att trycka på den knappen. Lägg någon bra kommentar. Säg, du kan väl säga typ så här. Vad vill att vi ska göra? Vi kan fara på någon lång sväng och filma. Eller, ja. Okej. Och det. Kan väl det? Ja. Ja, bra, okej. Okay. Ja, men gör som man säger. Jag håller med. Tills vi ses nästa gång. Ha det gott. Hej.
Hej då.